Så där ja, nu är vi med här både med det ljudet och desktop audio. Lite uppstartsgrejer eftersom jag har gjort lite fixar här. Ärsta, vad gjorde jag nu för dumt då? Och en där skulle skita. Så. Det blev inte bra det där. Jag håller på att flytta ett fönster här lite grann. Men det vill inte riktigt fungera. Men nu kanske det fungerar. Så där ja. Och så blev det fel där. Men nu kommer det bli rätt tror jag. Så. Då är vi på banan, som apan sa. Hej på allihopa. Det är lite underligt nu att det kommer igång klockan 17 redan, men det är nya tider från och med förra veckan eller förra helgen här. Så nu är jag igång lite tidigare. Förhoppningsvis så ska ni kunna se det även ni som inte är uppe så sent på kvällarna till 21 och senare. Utan även andra ska vi kunna se det här då. Ska vi ställa in stolen bra. Och vad är jag nu någonstans? Jo, jag är här i Lublin. Och det är där jag ska försöka hitta en frakt. Se vad som finns. Det var länge sedan man körde fireworks. Så det ska jag ta och göra nu faktiskt. Och länge sedan man köpte sån explosiv vara. Men det gör vi nu. Sen har jag ändrat lite grann också i hur man ser. Förhoppningsvis ska det bli bättre för er. Vi får se. Lämna gärna kommentarer. Här var ganska smart. Här har de gjort så dumt att det finns ingen utfart här. Så man måste köra åt höger nu för att kunna köra runt för att sen kunna köra. Vi får göra det då. Lite halvdumt. Men så är det. Men. Det är ingen som är i närheten så. Nu gör vi en U-sväng. Det är lite konstigt att sitta så här långt bak faktiskt. Vet inte om jag ska byta om det sedan tillbaka igen där det var, för att det här känns väldigt knasigt. Oops. Det känns väldigt knasigt att sitta så här.
Nej, det där känns inte bra. Fasten ska man köra den här vägen. Och sedan lite rakt fram. Nej, det här gillar inte jag. Det är totalt värdelöst att sitta så här långt bak. Jag ökade ut den där och gå tillbaka en bit i alla fall. Så där. Kanske det känns lite bättre. Finns det att välja på här då? Och bara enkla. Nej, då tar vi det. Hallå, Mrs. Weed. Hallå. Ska vi se vart det står. Ända där borta står den. Jag har ändrat om lite grann. Jag tänkte man skulle se lite bättre ut. Det, ja, jag kan ju inte se bättre ut, men få lite bättre vy när man sitter och kör. Men det blev lite för mycket bakåt zoomat så att det blev inte bra. Här känns inte riktigt bra heller. Det beror på vad ni tycker, om ni tycker att det här är bra. Det känns konstigt faktiskt att sitta så här. Ja, vi provar att ha det där. Vi låser fast den här nu. Det gjorde vi inte alls det. Så. Ja, det är sen, får se nu här. Fredag morgon till och med nu. Hela fredag, lördag och sen nu. Så det har varit ganska skönt faktiskt då. Tagit lite ledigt. Vad jag säger. Så jag är riktigt nöjd med det. Ja, ska vi över den där igen nu? Så nu ska jag köra lite andra tider som ni kanske vet. Så att även kanske skolungdomen har lite möjlighet att få kolla streamen. Annars har det varit bra. Nyss säkert god mat. Kanske låter lite underligt med några nudelsoppa, men det var ju upphottad lite grann med grönsaker och ägg och sånt där. Så det var ju riktigt mysigt. Vi tar väl lite kartbild här på en gång då. Lublin är jag i. Och jag ska till dit upp. Så vi lite åka båt också.
Och tittar man på den där så är det till Norrfod med Fireworks. Så det ska jag åka och köra idag. Dit jag ska. Jajamän. Nu känns det lite bättre i alla fall att sitta så här. För nu är jag lite närmare ratten och sånt där och det trivs jag bättre med. Annars så. Jag tror du skulle kännas bra att köra så där långt bak, men det gjorde det inte. Det kändes inte bra. Nu är det lite bättre i alla fall. Nu känns det som man är på vägen. Just det, nu kör jag ju farligt gods också. Man ska sätta på gång saftblandaren då kanske. Att man har farligt gods. Ja, jag gjorde det också, men jag tänkte man ser lite bättre åt sidorna när man sitter lite längre bak, men då kändes det så himla konstigt när man satt så där. Kändes inte bra, tycker jag. Så jag vill ju sitta lite längre fram och nu är det här lite längre fram, men inte lika långt fram som det var förut. Jag har sett någon som kör multiplayer faktiskt. Men då är det väl någon kamera de har lagt till och sånt där. Så att det såg ut som att de har satt med ratten och körde. Det var jäkligt bra gjort faktiskt. Duktigt inklistrat där med en kamera med händer och allt sånt där. Det går ju inte att ha några addons när man kör multiplayer. Det var duktigt gjort faktiskt. Så, ja, nu känns det bra att vara på banan igen så att säga och få köra dit igen. Verkligen. Jag har saknat det de här dagarna. Men samtidigt har det varit jätteskönt att kunna få gjort lite annat också. Men på måndag då blir det ju en 21-körning. På tisdag 17, onsdag 21, torsdag 17, fredag lördag ledigt och söndag 17. Så det är min körtid nu ett tag framöver. Vi får se hur det visar sig. Och förhoppningsvis så blir det lite nya viewers som kommer in här och hälsar på. Det skulle vara jättekul helt enkelt. Men du, ska vi ta och köra någonting tillsammans vid? Jag har ju nyss börjat så att vi kan väl hitta på någonting. Jag har 1000 kilometer kvar nu minus färjan. Jag såg att de hade en uppdatering nu i alla fall på Trackers MP. Ingen aning vad de uppdaterade för någonting.
brukar heller inte stå någonstans. Kan det inte vara signalen, va? Nej, det är detsamma. Ja, men det är helt okej. När du är ute med vovarna, då hinner jag kanske till Stockholm också, så kan vi väl kanske fixa någonting därifrån, så på återseende. Jag har glömt att köra igång DC:n här också. Fanken också, det har jag glömt bort. Det var någonting jag hade glömt bort. Bäst jag gör det då. Så där, då är jag ansluten på DC. Jag tycker ändå det känns knasigt att sitta så här långt bak. Jag gillar inte det. Tror på att jag har haft det här så himla länge. Så att allt nytt känns ju konstigt. Undrar om jag ska byta tillbaka igen. Det är... Ja, vi kör så här till Stockholm i alla fall. Nej, mina vänner, det här funkar inte. Det ser så konstigt ut för mig det här. Var det 79 grader jag hade förut? Ja, det här... Det var default. Default var det jag körde, men jag hade inte ändrat det här förut. Och så gör vi en sån där grej. Och... Kom igen då. Så där, nu känns det lite bättre.
Nu känns det som det ska vara som riktigt. Nu är vi på väg till Stockholm i alla fall. Vi ska väl åka över färjan också där till Stockholm. Nu känns det mycket bättre med som jag är van vid att ha det hela. Äsch då, det var fel knapp, sådär. Alltså fyrverkerier till Stockholm. Det är det som jag har som last. Det är inte mycket, det är bara någon typ av 8 ton. Men var försiktig med den i alla fall. Milestock. Ursäkta mig.
Hej på er allihopa som tittar på. Jag är på väg till Stockholm. För genom Lettland. Möjligtvis Estland. Och sen, jag vet inte vilket det är just nu. Och jag ska ju då åka båt över till Stockholm. Och det är ett roligt ställe. Trångt jäkligt. Där uppe där i sin där sextan. Eller femman står det kanske där. Det är en rondell där nere som också är väldigt trång. Och där nedfarten är också väldigt trång. Måste veta var man har ekipaget någonstans. Suvalki. Det är en liten rondell före och så innan man kör in i stan. Man kan gena här, men det har jag gjort många gånger, men idag ska vi köra riktigt. Och här måste man titta på GPS hur man ska köra, för det kommer snart upp en skylt som skylt med den. Där kom den. Man har varit här några gånger förut så man vet hur det fungerar. Så det är så. Nu är jag i alla fall på väg. För alla nytillkomna tittare så är vi i Suvalki och vi ska vidare. Här var det många, här skulle jag nästan ha tagit lite lugnt. Så man inte kör mot rödljuset när det är andra förare här bredvid som ni ser. Är jag ensam, då brukar jag köra mot rödljuset, men inte när det är andra i närheten. De är ju ganska långt borta de där, men vi har en som är 98 kilometer bara, eller 98 meter och 71. Så han är på väg in i den här rondellen också från vänster. Och där kör han iväg. Och så byter vi land. Här är ingen tull man behöver bry sig om. Det är bara att köra, men den där killen han står i väg varenda gång, men han står kvar där ändå, så det är ingen fara.
730 kilometer kvar, minus färje, eller färjeåkningen kanske man kan säga, till Stockholm. Ingenting ni har att fråga om eller så? Ni som sitter och tittar på det här? På söndag afton? Synd att jag inte har någon karta kunna visa er. Jag hade ju förut en karta som jag hämtade ner från etsmap.com. Så håller ju solen på att gå ner, så att nu får vi en liten vacker solnedgång. Hallå där! Bra, det låter lite lågt bara, så om du kunde öka lite volym. Ja, är det bättre så? Jajamän, det blev det bra. Hej. Hej på dig du, hoppas du har det bra också så här på söndag eftermiddagen. Oh ja. Perfekt. Ja, vad fint. Ja. Jag är fortfarande på väg till Stockholm, ja. Ja, just det. Jag kan ju säga, om jag ska stanna till här lite, så ska jag tala om vart jag är någonstans. Så, att. Så, ser du streamen? Nej, inte just nu. Jag är på väg utanför Kaunas och är på väg mot Klaipeda. Okej. Okay. Om du känner till Klaipeda. Hur långt har du kvar till? Jag ska ju till Ventspils. Ventspils. Mm. Och söder om Ventspils, det är där färjan går över till Stockholm. Där har vi som heter Leipaja. Leipaja eller någonting sådant. Okej. Okay. Och sen under den så har den lite Klaipeda. Ja, just det. Och sen kör du sydost. Mera ost än syd. Så hittar du Kaunas. Mm. Och utanför Kaunas där är jag nu. Ja, okej. Okay. Och jag har 300... Förlåt mig, 639 kilometer kvar. 639 kilometer kvar. Men då har du färja på det också. Ja. Ja, men det kanske blir rätt långt för jag har den som, ja, nu hittar jag en last här till Stockholm. Ja. 489. Ja, men det är perfekt. Ta den i så fall då, tycker jag. Det låter bra det.
Fantomen. Jaha. Ja, just det. Han var ute och körde nu. Jag, han har ju skaffat ratt nu också. Vad roligt. Faktiskt någon i samma hus där han bor som hade gamla ratt. Oh. Hur perfekt kan det bli egentligen? Ja. Nej, och ja, jag har hjälpt honom lite när han hade lite problem med. Ja, bra. Trompaks Wolf, välkommen till streamen. Fyller år nästa måndag, ja men då är det bara att gratulera. Jag är ju igång på måndagen också. Hurra, hurra, ja. Både Mrs. Fide och jag önskar dig välgång. På resterande... ja, jag vet inte hur jag ska säga. Men grattis i alla fall. Och du vet ju inte hur många år det blir, men... spelar ingen som helst roll, det är bättre att man inte vet, men grattis i alla fall. Ja, det är kul när det är tårta och allting sånt där. Mycket presenter och... ja. Men ju äldre man blir så har jag märkt att ja, de säger bara ja men grattis och sen är det inget mer. Jaha, den 31. Det är samma här, vi firar inte så mycket längre. Nej. Kanske någon god middag hemma eller... precis. Ja. Så får man lite strumpor och parfym. Ja, det blir en slips kanske. Ja, eller en slips, man vet inte. Ja, nej, det är det inte. Det är det första det. Mm. Då brukar det vara slips här. Nej, det blir inget speciellt här heller. Var grabben som kommer hit och vi käkar någonting tillsammans. Den andra sidan gör att det är varje dag då. Men det är bara roligt att han kommer hit och hälsa på. Ja, det var så fanken. Ja, jag hade jag fick något meddelande från dig på Steam var det med dem. Nej, det var på Discord. Ja, just det. Jag hade inte den igång i datorn, men jag har den igång i mobilen. Ligger i bakgrunden och jag låg och sov så inte hörde jag det där heller. Så men, att, var det idag? Ja, var det inte idag? Fan, måste jag ja, du får kolla på Discord själv när du skrev sista meddelandet till mig. Nej, men det är kul. Nej, för jag ser det på Discord på den. Jag vet inte vad den heter. Just den sidan vi skriver. Det försvinner ju för mig sen. Jag kan ju inte se. Kan du inte scrolla tillbaka och titta då? Nej, det försvinner. Va? För mig är det kvar alltihopa. All konversation jag har gjort är kvar. Ja, nej, det är okej. Okay. Nej, det för mig är det... är det någon inställning? Ja, jag vet inte det. Konstigt. För han sparar ingen historik. Det kanske är... ja, så fort jag stänger ner eller byter kanal då, sen är det borta. Mm. Men när han är öppen hela tiden, då kan jag ju se det. Ja, det var skumt. Är det på din Discord eller om du går in på min Discord? Ja, på din alltså. Och då är all historik borta. Mm. Men det jag skickar privat till dig, det ser jag ju då. Ja. Det kanske är bara för att jag har inte tänkt på det. Ja, det ska jag vara osäker så att jag måste kolla det där för att det vore ju bra om grejerna sitter kvar. För
för att det, när du skriver, ja just det, då går det där, ja ja. Ja, här vi får kolla det där, vi, ja. Jag får kolla det. Aha. Så att säga, det är bara röstkanaler som jag ser plus då applications heter den då, det vi skriver. Ja ja. Strax 450 kvar har jag nu till jag är framme. 663. Men det är färgen på den. Jo. Åker från Helsingfors då? Det var en bra fråga. Ja, men jag tror det. Och då har du längre färgsträcka än jag. Så vi kanske kommer samtidigt till Sverige. Jag var inne hela dagen idag. Nej, jag var... Själv har jag varit ute och målat lite. Oj då. På huset? Ja, nu börjar själva huset bli nästintill klart. Mm. Sen är jag ju på garaget också. Ja, just det. Jag får passa på mellan regnskurarna. Ja. Vad låg väder igår med åska och... Hej fasen. Kring. Lite regn har vi haft, men ingen åska än. Nej. Nej, jag älskar ju åska, ja. Det är jättehärligt. Jag brukar till och med gå ut på balkongen, öppna dörren där och... Ja. Och lyssna på det hela. Jag är också lite sådär med väder. Tycker det är intressant eller spännande. Mm. Jag vet inte om jag sa det redan, men jag var ju en vinter som jag släppte ut hundarna i bak och då började blixtra och åska. Oj, de är skotträdda och sånt där, de då, rädda för det. Ja, nej, de är inte, det är inte så farligt, men just att vara med om att åska och blixtra mitt i vintern där. Det är ovanligt. Ja. Nej, hundarna är rätt okej just med. Så länge man själv inte bryr sig om det så bryr de sig inte om det. Nej, men precis. Ja, när jag kollar lite med dina tider framöver här och då kanske, ja nu i veckan då blir det svårt eftersom vi jobbar kväll då, men annars så ska jag nog kunna hoppa på där. Ja, det är bra det. Klockan 5 i alla fall. Ja, jag tänkte att jag vet inte om jag sa att det finns ju många som ska upp till skolan, upp till arbete som inte kanske är uppe så sent som till klockan 21, 22, 23 eller någonting sånt där. Så jag tänkte då kan man ju köra lite tidigare. Ja. För att fånga upp dem också. Precis. Nu mutar jag lite bara. Gör så.
Ja, inga problem. Inga problem. Ja, ja, det är helt okej. Ta det någon annan gång. Jajamän. Ja, då är man i Nynäshamn. En kilometer kvar till målet. Det är bra det. Nu kommer vi köra förbi Globen också. Det finns ju med i ProMod. Där är ju Globen City. För mig det heter. Och här framme ska vi lasta ut av våra explosiva fyrverkerier.
Ja. Sälta gropigt. Ja, visst, absolut. Ta en efter streamen här du, så behåller jag Discord-appet. No problem. Bra, betalt för det lilla. Det var en kort körning, inte så mycket betalt, men... Det är för långt, tycker jag det var så... Ja, men den där skulle man ju kunna ta faktiskt. Åka till Nantal och Vasa. 20 ton. Från Ikea. Jävla grupp det var där. Okej. Jag för mig att det var här. Har vi tur nu, men det har vi inte. Nej. Tänkte man skulle få en lång trailer, men det hade de inte här. Det är lite häftigt om man kan få det. Thank you.
Och där, då är vi på väg till Finland. Lika bra man håller den här filen. Att det är den jag måste hålla för att åka ut till Kapellskär. Nej, det var fel avfart. Shitus. kan man inte göra kanske. Naja, skitsamma. Vi kör lite runda då. Får du åka runt lite extra här med mig. Det är några kilometer extra det här. Jag tävlar i alla fall inte om extra kilometer, så det spelar egentligen ingen roll. Nej, jag kan inte vara så fräck att jag genar över det. Det går väl inte heller, nej. Nej. Vad stiligt. Kör halva Stockholm här för att kunna komma rätt. Det där hade de inte fixat det.
Hej Fantomen! Hoppas att han är bra Fantomen. Kör på! Mr. Swede!
där, du är i Finland. Okidok. Du är långt bort ifrån mig, så nu kör jag mot... ...266 cm kvar. Det blir bra det. Hej på allihopa, jag är på väg upp genom Finland och ska till Vasa. Så det blir min andra körning för idag. Får se vad det blir mer, om det blir något mer. Det är så att jag har nya arbetstider också nu. Från och med... Var det fredags? Och de finns att se på... Facebook kanalen. Nej, det gör de inte förresten. Utan på Twitch. Där finns mina körtider på Twitch. Där du är nu och tittar. Jag är ledig fredag och lördag. Helt efter körningar. På söndag 17-19 kan ju bli lite längre, kan ju bli lite kortare. Det står det med tiden. Måndag 21 till cirka 23. Tisdag 17-19 cirka. Onsdag 21 till
cirka 23, var det torsdag? Nej, det var 17. Jag måste titta på tiden för jag vill inte mässa upp dem. Annars så kan vi titta på tiderna tillsammans här. Kan stanna till här på kanten. Får du se på tiderna. Så ett ögonblick på dem så tar vi och fick titta på de tiderna. Jag tar bara några sekunder så vi. Ja, där hade du mina tider. Och det är de jag kör efter. Då kör vi vidare. Och ska vi ställa den där så. Hänger ni med då? Nu är vi 177 km kvar. Verkar som vi har någon som förföljer mig nu. Men den personen har tydligen stannat nu. Eller kört någon annan väg. Där ser man att solen håller på att gå ner bakom träden. Och nu är vi på väg upp mot Vasa. Där har jag varit några gånger i IRL, men jag har inte kört bil där. Det här var för, det kan vara 30 år sedan. Minst. Gå in på ett hotell vid torget där. Det var inte sånt där speciellt bra hotell, men det var billigt i alla fall. Så man klarade ju sig i alla fall på det. Det var när man kunde åka färja från Umeå
över till Vasa. Men jag vet inte om man kan göra det nu längre. Jag sitter och tänker på en massa annat i på hela Europa. Så att mina egna drömmar nu dit ett tag. Vasa är ju ganska nära nu, 5 mil bara. Och använda, vad var det, använda förpackningar. Kanske det är så. Ja. Och snart lastar vi av det. Där har vi flaggen Vasa, utanför Vasa tydligen.
Vad är klockan nu? Är det 7? Jag tror jag får tacka mina tittare för det här för ikväll. I morgon är igång från klockan 21. Det kanske ni har sett. Och ni är hjärtligt välkomna då. Ha nu en jättetrevlig kväll. Och välkomna klockan 21 imorgon kväll. För då är jag igång igen och kör. Det är mycket möjligt att jag startar i Vasa då. Ha det så jättekul nu. Och godnatt med er. Hej då.